Näst på menyn, dubbelmatchen för Sverige, Wallner och Appelgren för England, Carl Preen och Alan Cook till vardagshörande i elitserien och i Malmö FF. Ett par högklassiga dueller i det första setet. Det här är en utav dem. Nästa duell kommer i ett psykologiskt viktigare läge. Svensk 15-10-ledning hade ätits upp nästan utav engelsmännen som hade tagit 4 poäng. Och den här duellen, ja, den var helt otrolig och innehöll också lite Wallner-akrobatik. Mm. 16-14 till svenskarna blev så småningom 21-15 i det första setet. Vi har stor ledning nu för svenskarna i det andra setet när Preen servar och Wallner slår ut. Det är 11-5 till Wallner och Appelgren. Preen alltså just nu med Wallner som returtagare. Poäng för Sverige efter Appelgrens forehand. Den här konstellationen hade vi också i gruppspelsfinalen och då kunde Anders Tunström för förbundskaptenen notera en svensk seger. Då vann alltså Wallner och Appelgren. De har spelat 3 dubbelmatcher så här långt. 2 segrar. Men Preen och Cook har imponerat med 4 segrar på 5 matcher. Det var bara förlusten mot svenskarna. Ja, det är starkt gjort av ett par som består av 2 högerhänta spelare. I dagens dubbelspel så krävs det nästan en vänster och en högerhänt för att man ska tillhöra toppen i Europa och i världen. Varför det? Jo, då kan du spela med forehandsidan. Den högerhänte vaktar ena hörnet och den vänsterhänte andra hörnet. Och sen jobbar man väldigt mycket med sin forehand. Är man 2 högerhänta så måste man springa om varandra. Och det kan alltså utnyttjas av Äpplet och Gio här som inte behöver röra sig fullt lika mycket. Den här poängen vinner engelsmännen. Nu är det alltså Cook, den lille, som returnerar. Den här gången i nät. Och på något sätt så känns det som om Äpplet och Gio har greppet på den här matchen. Och kan ta Sverige till en 3-1-ledning. Sällan man går på serven direkt i dubbel. Då, eftersom man inte behöver tänka på att flytta sig samtidigt som man ska läsa skruven. Men Gio har så svåra servar att det är även svårt i dubbel att läsa dem. Det har Cook en ganska hög retur. Äpplet bommade. Vi har 16-9 efter 3-2 i Gios favör. I Gios sorg ska jag säga. Och bra stämning trots avsaknaden av Tyskland i den här EM-finalen. Framförallt är Gio lite av favorit här. Kock nu på Äpplet. Tog den på kanten. Ja. Svensk poäng. Liten fara när Gio och Äpplet spelar tillsammans är att de vill överbriljera varandra. Nu ska Äpplet göra någonting svårt och det är lite för svårt i det läget. Han sa sig på en rak forehand. Den gick ut. Här hamnade backhanden i nät. Men det är ändå 6 poäng upp för svenskarna. En serve kvar för Cook. Innan Äpplet får ta över servandet. Och då flyttar Gio på Cook. Och då är vi väl ganska nära en 3-1-ledning. Eller vad säger du, Donald Parker? Parker har bara 1 min på bänken. En ganska neutral, diplomatisk engelsk min. Och så är det en backhand in från Äpplet. Erik Lind. Utanför det svenska laget. Men nu har vi 8 stycken set och matchbollar. Och då har vi en svensk 3-1-ledning på gång. Och chans för Jörgen att avgöra i nästa match. Ja, mot klubbkamraten Preen. Det blir ett klubbmöte där och
Jörgen har haft lite problem med klubbkompisen Carl Prien den här säsongen. De två senaste mötena har han fått stryk faktiskt. På Europa Top 12 senast i februari. Och innan det så fick han stryk i World Team Cup i Barcelona före jul. Den här på Prien tillsammans med Kock stryk. 21-14 i båda sätten. Sen 3-1 ledning.